Hade Diderot rätt? Det här är ett historiskt möte mellan Alexander Roslin och hans hustru. Det är första gången vi kan jämföra dem faktiskt. Men att säga att han ska ha varit en sämre konstnär, det är att gå för långt. Däremot ser man väldigt tydligt att Marie Suzanne var ju väldigt präglad av den franska tekniken, långt mer än sin make. Och då tänker jag speciellt på det här med punkter och streck, alltså i efterarbetningen eller överarbetningen av pastellen. Det är väldigt tydligt. Sen kan man också se det att bägge strävade efter en stor illusionism. Det är också någonting som man kan lära av det här mötet. Marie Suzanne dog väldigt ung. Vad har det haft för betydelse för hennes roll i konsthistorien? Ja, det har naturligtvis bidragit till att hon hamnade i total glömska, helt oförskyllt. Med tanke på att hon var konstnärligt oerhört driven och skicklig. Det blir väldigt tydligt i denna utställning hur bra hon var. Teknisk, briljant konstnär faktiskt. Och det är någonting som vi kan visa nu. Kanske för första gången för en nutida publik. Har du själv något favoritverk i utställningen? Ja, jag står intill ett porträttet här av Henrik Wilhelm Pale. Som just visar på hennes bravur som konstnär. Vi kan också i utställningen se porträttet av arkitekten Per som vi köpte för ett halvår sedan. Som är minst lika bra och enastående.